Men god morgon på er. Hoppas det är bra med er. Det är så bra med mig. Va? Lördag morgon. Och så mycket roligt jag har framför mig idag. Och det jag ska börja med, det är det roligaste av allting. Sätta på mig en fin grön ögonskugga. Va? Kan inte bli bättre. Så här ser mitt hår ut när det är nytvättat. Jag tvättade igår. Då blir det så här fluffigt och stort och luftigt. Och ja. Jag ska göra en grön look idag. Jag ska nämligen använda den här tröjan. Och den här tröjan är ju väldigt vårig. Men alltså, jag älskar ju grönt. Jag tycker man kan ha grönt året om. Spelar ingen roll att den här ser väldigt vårig och fräsch ut. Den är otroligt snygg tillsammans med svart också. En helt vanlig höstdag. Ganska mörkt. Regnet hänger nästan i luften, men jag struntar i det. Det blir den här idag. Och nu äntligen är det dags för den här godingen. Earthy från Beauty Bay. Så ser den ut. Jag har inte ens dragit av det här plastskyddet ännu. Den ser ut så här. Och det här är den tredje paletten då som jag kommer prova. Jag har ju tidigare testat den här. Midnight. Och den här. Berries. De här tre paletterna kom ut då någon gång i våras. Så var det egentligen den här paletten som jag först fullför. Och ja, ni förstår ju varför. Det är ju tack vare de här gröna tonerna. Det är ju någonting mellan mig och grönt. Jag kan inte komma ifrån det. Mina ögon dras verkligen till de här gröna tonerna. Och jag blir ju så glad. Alltså, det pirrar ju. Det pirrar ju mig när jag tittar på den här paletten. Och alla gröna fina färger. Men det som också är bra med den här paletten tycker jag. Det är ju att den har ju faktiskt lite röda toner. Och även lite bruna och neutrala. Och det här gör ju att det här går att göra en grön look. Det går att göra en röd look. Det går att göra en neutral look. Och allting däremellan. Men idag ska jag göra en grön look då. Och det här, det är ju en varm grön. Det är en hel del gult i den. Det ser man, tycker jag i alla fall. Om det här blir lite mer skuggat. Så ser man ju här att här kommer det gula. Så en varm grön look vill jag göra. Ibland så kan det vara lite svårt att veta vad som är varmt och kallt. Den och den tycker jag passade väldigt bra ihop med den här. Sen skulle jag vilja ha en mörkgrön. Den här tycker jag är kall och den tycker jag också är lite kall. Det är ju den och den som jag funderar emellan. Jag ska se Ivy. Sen tar vi den här, vad heter den då? Seaweed. Okej. Jättesvårt att säga. Eventuellt så kan den här Ivy vara kanske lite neutral. Då skulle den passa mig. Jag tycker den ser kallare ut. Jag vet inte. Det kan ju vara mina ögon också. Det vet jag inte. Men jag får gå på känsla som jag brukar göra. Eller hur? När jag inte vet vad jag håller på med. Va? Så jobbar ju jag. Oj. Ja, vad var det som var så kul idag då som jag skulle hitta på? Ja. Tänker ni direkt, aha, nu ska hon på någon middag eller nu ska hon på någon dejt eller något. Nej då. Oh nej, vi ska hämta båten nu på förmiddagen. Den har tagits upp i vattnet. Och de har tagit emot dem för den motorn vinterförvarar vi på marinan.
Men vi ska nu hämta båten och ställa upp den på bockar och ja, plocka ur batteri och sånt där, kättingar och sånt. Vissa gillar ju Beauty Base formula jättemycket. Andra är lite mer nja. Jag gillar verkligen den här formulan som är i bland annat de här tre paletterna. Men det man behöver tänka på då tycker jag i alla fall, det är att börja med den mörkaste skuggan. I viss mån kan man ju bygga upp dem. Men ju fler lager man lägger på, desto svårare blir det att bygga upp. Så att med Beauty Base paletter så funkar det bättre tycker jag att börja med den mörkaste om man nu vill ha riktigt, riktigt, riktigt mörkt. Och jag tycker ju om att ha mörkt längst ut så här. För att jag tycker det passar min ögonform. Jag kan se till att öppna upp ögonen så att de ser lite större ut än vad de är. Och jag kan även jämna till dem lite grann med den här mörka skuggan. Så först nu bara så börjar jag placera ut skuggan där jag vill ha den. Jag har ju ojämna ögon så att jag behöver ju lägga ut skuggan olika på ögonen för att det ska se jämnt ut. Men alltså, jag tycker det går ganska bra idag. Gör det inte? Ser ni mina ögonbryn? Jag tycker jag fick till dem så snyggt idag. Sen börjar jag att blända lite grann. Jag vet inte om jag ska göra någonting mer längst ut sen. Så att det får vara så där. Jag behöver inte hålla på mer. Jag tar samma färg och drar ner lite grann längst ut. Binder ihop. Me like. Alltså jag har verkligen två helt skilda utseenden. Jag har det här osminkade utseendet till vardags där jag knappt borstar håret. Sätter upp håret i en knut. Sätter på mig någon gammal t-shirt. Nej, så gamla är de inte, men jag sätter på mig någon t-shirt som kanske inte är struken. Och sen ett par mjukisbrallor. Och sen ingenting, ingen smink alls på mig, utan helt osminkad. Och kläderna ser ju då inte något speciella ut heller då. Och den looken, alltså jag ser inte särskilt munter ut i den looken. Jag ser ganska tråkig. Jag ser verkligen ut som en person som inte bryr sig om hur hon ser ut. Och det gör jag kanske inte riktigt de dagarna. Eller det spelar inte så stor roll för mig. Så då, om vi säger så. Och sen har jag ju även den här looken. När jag sätter på mig ganska schyssta kläder. Fixar till håret och så lägger jag en färgstark makeup också. Och skulle man ställa de två personerna bredvid varann så man skulle inte se att det är samma person. För jag är så himla olik mig när jag inte sminkar mig. Bara det att mina ögonbryn syns inte. Min hud är ju full med pigmentförändringar och sådär. Och ögonen är ju så små, så små. Så det är ju spännande hur man kan förändras med smink. Va? Det är det som är så häftigt. Det är det jag gillar med smink. Nu är det frågan, vilken färg ska jag ta nu? Ta fram den här igen. Ja, men jag kanske tar den där då. Hörrni, det här blev ju jättefint, eller? Så här skulle jag inte kunna gå till jobbet, va? Det är ju alldeles för mycket färg för att kunna gå in på mitt kontor.
Då skulle nog folk smälla av. På riktigt alltså. Jag hade ju den här tröjan på mig nu i veckan också när jag var till jobbet. Och då ville jag ju ha grön ögonskugga. Jag ska visa, klipper in hur den sminkningen blev. Som ni ser så är den ju betydligt mera dämpad och såklart. Jag tar inte upp den lika långt upp på brynbenet. Men man ser att det är en grön sminkning och den matchar min tröja. Man förstår varför jag har grön ögonskugga på mig. Men där ser ni ju skillnaden då med en look som jag gör så här. Som egentligen bara ska vara fin i kamera eller för att ta lite bilder. Eller om jag skulle gå på krogen, då skulle jag definitivt kunna ha den här sminkningen. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra där ute än. Och inte vad jag ska göra där inne heller. Nu har jag använt den. Och då är det ju den då jag skulle använda, för den här är kall. Den då, men sen vill jag ju ha något skimrigt på. Men jag tror faktiskt jag lägger den längst in ändå. Så, det här ser ju jättetjusigt ut. Nu är det ju bara frågan, vad gör jag längst där ute? Kanske ska jag göra så att jag faktiskt jämnar till kanterna. Då lägger jag lite grann av den här ljusaste skuggan här, även på undre delen av ögat. Då är frågan, ska jag ha en limegrön kajal eller ska jag ha en svart? Jag tar svart. Jag gör en liten fransmarkering också. Nu vill jag även ha på lite skimmer. Nu när jag tittar så här, då tycker jag att det är den jag ska ha. Det blir det även i kameran. Ibland skiljer det där lite grann. Jag lägger väl på. Alltså de här skimrarna. Om de matta skuggorna är bra. Så är skimren otroliga. Alltså de är smöriga och mjuka. Och ser ni det här? De är otroliga. Har ni inte en sån här Beauty Bay palett tidigare, alltså by Beauty Bay, så har ni möjlighet så köp gärna en sån. Behöver inte vara en sån stor, kan ju vara en 9 pan eller 16 pan, men bara för att få känna på vad jag pratar om. Nu ska jag dra på lite mascara, lite rouge och lite grejer och så återkommer jag. Så, då är jag klar. Det blev jättefint, va? Alltså, den här paletten är ju, åh, den är ju så bra. Jättefin. Och jag känner mig redo för att ta tag i den här lördagen. Vilka färger vill ni se mig använda härnäst med den här paletten?
kommentera nedan. Och kommentera med din favoritfrukt om det är så att du har tittat ända hit. Och är med när jag säger tack så mycket för att du var med och hängde med mig idag. Och tack för att du tittade på hela videon. Jätteroligt att du är med mig ända hit till slutet. Ha en jättebra dag och så ses vi i nästa video. Och kom ihåg att prenumerera. Fyll i notifikationsklockan så att du inte missar en enda video från mig. Okej, vi säger så. Ha det jättebra.